Uppgift nummer två, lös ekvationerna. Vi kan börja med A. Så har vi x är därmed 2 är lika med 10. Jag vill inte ha 2 där, så jag ska göra den till 0. För att göra den till 0, jag måste subtrahera den med 2. Men allting som ni gör till vänster led, det här är vänster led, ni måste göra också till höger led. Vi måste subtrahera 2 där också. Den här är 0 nu. Så har vi x är lika med 8. Om ni vill så kan ni kontrollera vänster led skulle jag säga. Vänster led är lika med x är därmed 2 som är 8 är därmed 2 som är 10. Höger led är lika med 10. Då är de lika. Då är det här rätt svar. B. Har vi x. Subtraherar med 2 är lika med 10. Den här gången är det subtraherar med 2. Jag vill göra den till 0. Därför jag vill inte ha den. Så adderar jag istället med 2. Båda led igen. Så den här blir 0. Så har jag x är lika med 12. Gör ni exakt samma som jag gör det här. Så kommer ni se att det är rätt svar. C. Så har vi 2x. Lika med 10. Jag vill inte ha 2 där. Men jag vill inte göra den till 0 heller. Jag vill ha bara x. Den där 1x betyder det. Så för att göra det här till 1x. Då dividerar jag det med 2. Det här nu är det 1. Så har jag 1x. Då har jag 5. D. Så har jag x dividerat med 2 är lika med 10. Jag vill inte ha 2 italiaren. Då vill jag att jag skulle göra det till x också. Och motsatsen till division är multiplikation. Så multiplicerar jag istället båda led med 2. Men här blir 1 nu så har jag x är lika med 20.